Jag har varit kock i 20 år, har tävlat en hel del, 2 bronsmedaljer i årets kock sedan tidigare och även fått äran att representera Sverige i Bocuse d'Or. Det som hela tiden driver mig, det är väl att jag aldrig är fullärd, att jag hela tiden har nya världar att utforska. Som kock är jag väldigt bred, men det som är min stora fördel tror jag är att min otroliga noggrannhet och att jag inte är nöjd förrän det är perfekt. Min erfarenhet från allt tävlande har ju gjort att jag har hittat mina svagheter. Ju mindre kontroll jag har över situationen, desto mer stressotålig är. Nu kommer jag inte lämna någonting åt slumpen, utan nu ska jag verkligen göra allt jag kan för att ta hem det här. 2019 är det mitt år att vinna årets kock.